Sitter där. Ja. Ta lite på Tommy där nu då. Vad är det du? Killar en mamma. Killar en Tommy Örmagen. Sen är jag... Han har nästan samma uppgöp som mig. Ja, bara att just är Örmagen. Jag har inte Örmagen. Du har ju varit i magen. Nej! Jag bara trasslar in mig. Jävla Tommy! Fan då! Fick du kul? Ja. Jag vet att jag låg under sängen igår. Det fick du! Så här då. Han får ryck med luften. Han är på ryck kommer aldrig att se. Jag är som en sköldpanna. Tommy, ge mig en nokian då. Varför ligger Donkey Kongen här borta för? Donkey Kongen?